inte Halmstad. Bakom oss har vi en underbar strand där det är ganska många ute idag här i solskenet. Och det är inte många som badar. Nej, det lär inte vara. Det är 3-4 grader kallt. Ja, det är lite svalt. Och det blåser lite lätt. Hoppas inte större ljudet här utan det funkar. Mm. Vi går och kikar lite här. Det är jättefint. Var det härligt? Lite sol. Och här har vi betalstationen på platsen. Sen finns det toaletter och sånt till här. Vi tänkte att vi ska gå in och titta lite snabbt titta och se hur det ser ut. Varmt och skönt var det här, du. Finns det något ljus där inne, eller? Det kommer ljus. Ja, det är jättefint. Och här fanns det en dusch till. En liten disco. Vi tackar er som har tittat på denna filmen. Och tycker ni den var bra får ni gärna trycka en tumme upp. Vi är precis som alla andra som håller på och gör filmer på YouTube. Alla gillar vi tumme upp. Och vill ni prenumerera så är det jätteroligt det också. Ha det bra så hörs vi i nästa film.